Upp med händerna sen kör du. Kör nu. Kör nu William. Det är bra William. Det är bra. Det är bra William. Kör på bara. Nu kör du. Kom igen nu William. Ryck och dra. Kom igen. Kom igen William. Jajamensan. Det är bra. Gå in och ta ditt grepp William. In och ta ditt grepp. Där ja. Så ja. Mycket bra. Upp igen. Upp igen. Upp igen. Gör om det. Så ja. Det är bra William. Jättebra. Fortsätt så. Bra William. Fortsätt så William. Precis likadant. Hela tiden. Ta ditt grepp först där. Ta ditt grepp. Så ja, fortsätt William. Fortsätt. Fortsätt. Kom igen. Vrid dig framåt. Kom igen. William. Rör på dig. Kom ihåg vad jag sa. Där ja. Ställ rätt. Det är bra William. Dra ut benen. Dra ut benen. Det är bra William. Dra ut benen. Dra ut benen. Det är bra William. Jobba med benen där nu. Kom igen. Kom igen. Fortsätt. Ta ditt grepp hela tiden. Hela vägen. Hela vägen. Vrid dig framåt. Gå in. Gå på. Kör på. Kör på. Kör på. Hela tiden. Där ja. Och fortsätt så. Vrid där. Vrid där. Kom igen. Men dra där. Vrid med armarna med. Vrid med armarna med. Mycket bra. Det är bra William. Mycket bra. Vrid med armarna när vi kommer in. Ta ditt grepp först. Inte vänta William. Ditt grepp hela tiden. Kom igen William. Där ja. Tryck den så ja. Fortsätt. Jättebra William, jättebra. Fortsätt så bara. Fortsätt hela tiden. Först på greppen. Så vrid med händerna nu. Kom igen. Bra. Fan. Var det en sekund kvar eller? Det var det jag sa till här. Gör du inget jävla droppkast? Gör det inte så. Så jävla starkt gjort. William. Segare William Wester, landet. Gött William. Han hade riktigt tur. Tvåa Sapas. Du ska ta en Silsky från Burma. Vinka William. Trea Adrian Jörgensson, Bröderholm och Alexander Björk.